Hej och välkomna till EFN.se. I eftermiddag presenterar regeringen en ändringsbudget med anledning av flyktingkrisen. Och vi har med oss Per Lindvall i studion för att prata om det här. Välkommen. Tack. Till att börja med, varför har regeringen valt att ta fram en ändringsbudget? Vi har ju sett i spåren av den här flyktingvågen så har kostnaderna då för både kommuner och Migrationsverket skenat så att man så spräcker de restriktioner man har satt upp i form av utgiftstak. Det vi vet nu är att kommunerna ska få 9,8 miljarder kronor extra för att kunna täcka de ökade kostnader som flyktingmottagandet innebär. Räcker det, tror du? Nej, det vet man aldrig. En budget är alltid en budget. Och det är det som är ett litet problem här. Att det är öppna poster, så det kan ju dra iväg ytterligare. Mm. Migrationsverket flaggade i oktober för att det behövs nästan 30 miljarder mer än tidigare beräkningar. Hur kommer det se ut i budgeten, tror du? Ja, vad man har flaggat för är ju att man vill hålla utgiftstaket så att man får antingen då spara, vilket man har sagt att man ska göra här och var, men också höja skatter. Mm. Var ska regeringen ta de här pengarna ifrån? Det man har sagt är ju dels biståndsbudgeten, och det förefaller ju rätt naturligt. Men sen även på andra områden, assistanshjälp och även stödet dra ner på kostnaderna för ensamkommande flyktingbarn och så. Och sen eventuellt höja skatter. Vad får det för konsekvenser, tror du? Ja, det är svårt att veta. Men det är klart att om man börjar spara på saker så att vanligt folk känner att nu drar man ner, då kan man ju spä på den här politiska misstron som finns mot de här vanliga partierna. Vi får en ström, ännu starkare ström mot Sverigedemokraterna. Du är kritisk mot det här sättet att finansiera krona för krona. Varför? Jo, jag tycker dels att det här är en extraordinär situation, och Sverige har väldigt, väldigt starka statsfinanser, nästan för starka. Så att vi har utrymme. 30 miljarder som Migrationsverket pratar om, det är kanske 0,6% av BNP eller lite mer. Och det kan vi ta. Och samtidigt är det också så att vi har en väldigt låg inflation i det här landet, vilket är ett tecken på att vi som samhälle sparar för mycket. Så att någon behöver använda resurser som ligger i träda, och där kan regeringen genom att låna få mera fart på ekonomin helt enkelt, och vilket vi behöver. Mm. Vad hade varit ett bättre alternativ då, tycker du? Jag tycker att lånefinansiering är klockrent i det här läget. Samtidigt kan jag förstå att en finansminister kan resonera annorlunda om man säger att ta bort de här restriktionerna med överskottsmål och utgiftstak, så kommer man ju överösas av förfrågningar från alla sidor som vill ha mera pengar. Alla vill ha mera pengar, och då har det varit väldigt tryggt att luta sig mot ett tak som säger nej, tyvärr, vi har inga pengar. Det ska vara krona för krona. Så det är ett enkelt och pedagogiskt sätt, men som leder ekonomin fel. Mm. Hur vanligt är det att en sån här sak händer med budgeten? Jag tror att det här är helt unikt. Det är nog första gången, och så tätt inpå att man har lagt sin budget. Och det är lite märkligt, för ändå, jag menar, okej, den här flyktingvågen har eskalerat, men det var ändå på gång när man väl la budgeten. Och det finns ju alltid poster i en budget som är helt öppna, där du aldrig riktigt vet vad utfallet blir. Hur tycker du att det nuvarande sättet att sätta budgeten fungerar? Jag tycker det är dåligt. Det är liksom en rest, någonting som lever kvar, ett spöke från 90-talet där vi hade unika problem efter finanskrisen med en väldigt stora budgetunderskott, och så vill man liksom sätta låsa in politikerna så att de inte skulle kunna fatta tokiga beslut. Men nu har man infört så stora begränsningar så att det blir tokigt därför. Men hur borde man göra istället då? Nej, jag tycker att man borde ha en mer flexibel och se till makroekonomin och titta lite långsiktigt. Vi har stora behov. Vi har en låg inflation, vi har stora investeringsbehov. Så det finns utrymme för en mycket mer expansiv ekonomisk politik. Mm. Hur troligt är att den här budgeten går igenom? Ja, det blir också. Det vet man ju inte. Decemberöverenskommelsen är borta och sådär. Så att det gäller ju att de kan hitta några borgerliga partier att spela med och så här, liksom uppmana till något slags samförstånd i statsmannaskap. Så kanske det går. Men det är också ett väldigt osäkert moment. Om det här inte skulle räcka då, kan det bli så att vi får fler ändringsbudgetar framöver, tror du? Det går inte att utesluta, men då måste man någonstans
se att det här är lite systemfel. Vi kan liksom inte hålla på och ändra hela budgetar bara för att vissa poster skenar iväg. Vi har ju även haft det motsatta problemet, men att skatteintäkterna har blivit mycket större än beräknat. Och då är det ju liksom en väldig åtstramning som man gör med det här liksom ramverket. Mm. Tack så mycket, Per. Tack. Ja, vi får vänta och se hur det blir framåt. Och vi kommer självklart att följa den här under dagen och återkomma med ytterligare kommentarer. Och det får avsluta den här sändningen. Hej så länge. Mm.